ça m'a l'air d'être plutôt con. So. Jättefin. Svara den där på fem. Påminner du massor med gubbar? Oops. Stör. Nu var bilen ett tag nu. Stör. Kom du, Eva. Lägg traction in. Trevlig gammal hiss. Jag ska säga om minus ett fungerar på våningsvisan, för det kan man tänka så göra. Men som inte minus ett används så mycket antagligen. Sitt du kom och sköt i hissen. Nej. Inga slipper man. Ja, käkna. Annars kunde man ju gå ut här. Snällt. Eller hur? Ah, ja. Så, entrén tagen. That's it.